Hej allihopa! Idag ska jag berätta varför ni inte hör eller ser Luna i mina video längre. Visserligen har det gått ett år sedan jag gjorde en video. Men jag vill förklara varför ni inte kommer kunna se Luna. För det är det som ligger närmast i min tidsmässigt vad som har hänt sedan dess. Ursäkta. Anledningen till att ni inte kommer att se eller höra Luna är att den 3 september i år, 2022, så valde jag och tog det absolut hårdaste och svåraste beslutet att låta Luna få somna in. Och här kommer historien bakom varför jag beslutade just om att låta henne få somna in endast 5 år gammal. Och anledningen är att det hela började den 1 september, natten till den 1 september i år. Och det är att jag vaknar av en hög duns. Sen ser jag en svart streck springa från min garderob ut på balkongen. Och i nästan samma sekund så ser jag samma svarta streck på golvet springa in under min soffa. Jag sätter mig upp och tänker, vad tusan är det som händer? Och jag tar min mobil, jag går upp, tänder ljuset och sen lyfter jag på soffan. Och det är där då jag ser varför hon hade sån panik. Och det är att hade fått ett epileptiskt anfall. Och som sömndrucken jag är och ganska rädd själv. Och alla känslor som kom där då, så ringer jag till min pappa som befinner sig utomlands. Just då, för han har börjat köra med mamma och 2 kompisar till dem själva. Börjat sin resa ner till Frankrike på en sån lång bilsemester med dessa 2. Och det första han säger, ja, vad är det? Han är ganska trött och lite småsur för att han har blivit väckt mitt i natten. Och det enda jag säger, Luna får ett epileptiskt anfall. Vad gör jag, pappa? Jag hade ju panik själv. Och han bara, men vad säger du? Och så berättar jag vad som händer. Och 5 minuter av detta samtalet som jag har med pappa och mamma i bakgrunden, så ligger Luna och krampar i ett grannmal epileptiskt anfall. Efter det har släppt så börjar hon först springa runt i cirklar runt mig. Och sen började hon skrika högansky. Och jag bara fick den här flashbacken av Elsa när hon fick sina epileptiska anfall. Och jag visste att hon lugnade ner mig och började prata med henne med en lugn, trygg, en lugnande röst. Så kommer hon få mer panik än vad hon redan har nu efter anfallet är över. Så jag försöker prata med henne, försöker få henne att lukta på mina händer och bara få vara där liksom och sitta stilla och inte röra på händerna för mycket och röra på mig för mycket när jag sitter här på golvet och ser på henne och kollar på henne och pratar med pappa samtidigt. Min pappa säger att avvakta och se om det händer igen, och gör du det så får du höra av dig till dina syskon som får komma och hjälpa dig. Och det håller jag med om. Så jag avvaktar. Vi lägger på efter jag har sagt att jag älskar er. Och tack för att ni lyssnade till mamma och pappa. Jag sov inte alls den natten. Överhuvudtaget. Och väljer att stanna hemma istället för att gå till min aktivitet som jag har numera. Som jag fick i år. Inget händer på hela torsdagen. Jag försöker hålla koll på henne fast jag har gått ut och går mina ärenden på dagen sen efter jag har fått sova en liten stund. Så tänkte jag, kanske det var bara en förbörjan på vad som ska komma skall. Fredagen kommer. Hon får inga anfall på fredagen. Sen där på kvällen på fredagen så ligger jag i soffan och Luna kommer upp och lägger sig en stund hos mig.
Och hon ligger här uppe och riktigt drar in sig i min doft och in i min kropp. Och jag får ta en bild på henne där hon ligger så här med armarna över huvudet. Och det är den finaste bilden jag någonsin tagit på henne, tycker jag i alla fall. Jag går och lägger mig där på kvällen för jag är rätt trött och neddragen av allt som har hänt på sista tiden. På dessa dagarna, även om inte det hände så mycket. Jag sover rätt gott. Sen på morgonen där på lördagen så kommer hon upp i sängen som hon alltid gör. Lägger sig en liten stund tills att hon sedan hoppar ner och lägger sig på mattan vid min säng som jag har på golvet. Jag vänder mig om för att titta vad som gjorde att hon gjorde det. Och det är då jag ser henne första gången ha en mindre attack av epileptiskt anfall. För hennes öron är så här, ögonen är stora, pupillerna är dubbelt så stora. Och hon rycker med huvudet och dreglar jättemycket. Och då tänkte jag, nej, nu ska jag skriva upp anfallen. Och då sätter jag igång, jag tittar på min mobil och ser att det är 16:30 på morgonen när hon väckte mig på detta sättet. Skriver upp det i min almanacka som jag hade här i nattduksbordet. Skriver upp tiden och sen så ser jag att hon börjar bli normal igen. Hon skriker till lite efter det är över. Och sen så kommer hon upp och lägger sig igen hos mig. Hon ligger en stund, tar några timmar, jag somnar om, vaknar runt 8 där någonstans på lördagsmorgon. Sen går det väldigt fort därefter, fram tills klockan 3 på eftermiddagen så får hon 10 anfall och det är var 20 minut hon får sina anfall. Det är väldigt jobbigt. Jag skriver till mina systrar. Min ena syster ringer ganska direkt efter jag har skrivit till henne. Och frågar, hur är det? Vad händer? Hur känner du dig? Och sen börjar hon frågan om låta Luna få somna in. Och även om jag hade känt det där då när hon fick sitt grannmal, det stora anfallet, så blev det som en dammbrast och jag började gråta i telefonen till min syster. Och jag säger att ja, jag har ju tänkt på det, men jag har inte velat tänka på det förrän jag såg att detta liksom, att detta börjar hända, att hon får anfall efter anfall och inte får lugn och ro efter varje anfall har hänt och hon kommer inte riktigt tillbaka till sitt normala jag. Så efter att vi hade pratat om det så ringer jag till djursjukhuset Evidensa Malmö, här i Malmö. Och de säger, det är okej, kom ni in när du är redo, säger de. Det är otroligt snällt av dem att säga, för att jag var inte alls redo där och då, till och med. Och säga orden att jag vill låta Luna somna in när jag kommer in med henne. Så den är mer eller mindre bokad och det var bara att jag skulle komma dit när jag är redo. Timmarna efter jag ringt i samtalet följs med att jag smsar min syster som skulle köra mig dit med Luna till djursjukhuset. Med sms om när hon fick sina anfall. Nu fick hon ett till exempel kunde jag skriva. Och sen 20 minuter senast kunde jag skriva igen. Och när min syster hade fått 4 stycken på en timme var 20 minuter så skriver hon kanske det är dags nu. Så att allt jag gör det är att denna tiden är att vara lugn, så lugn jag kan, även om sorgen är stor där och då. Jag gråter från och till. Jag håller Luna i mina armar och säger hur mycket jag älskar henne. Och att detta är nu den bästa för hennes del också. Även om inte jag la märke till det där och då. Så nu i efterhand så känner jag att hur lätt och liten hon var i mina armar
Det var som att hon börjat tina bort redan där och då. Hon hade inte ätit på flera dagar. Jag hade hört henne knapra lite på maten, men det var ingen större matlust överhuvudtaget från henne. Runt två där på eftermiddagen den 3 september så ringer min syster och säger: nu är jag på väg, jag ska bara lämna min son på hockeyträningen, sen kommer jag och hämtar upp dig. Och under dessa timmarna så hade jag vågat mig ner, ta mig ner och hämta kattburen. Så att den var redan uppe. Och Luna gick in och la sig i den självmant. Jag behövde inte trycka in henne som vissa måste göra med sina katter. För att när man ska åka till veterinären. Så att jag klär på mig. Tar Luna och tar in henne i buren utan motstånd. Stänger dörren och stänger buren och låser med gallret på buren. Sen går jag ner med henne, träffar några grannar och säger hej. Bara för att vara lite polite, lite snäll. Och säger hej tillbaka när hon sa hej till mig. Och de vinkar till Luna i buren och Luna verkar inte prisa sådär jättemycket just där då. Min syster och jag kör till djursjukhuset och under tiden vi kör så får Luna ett anfall. Hon skriker och har sig i buren efter anfallet är över. Sen så parkerar vi på parkeringen här på djursjukhuset och det är då hon får ett anfall till. Och i och med att min syster hade stannat bilen så kunde hon också vända sig om och se med sina egna ögon hur det ser ut när hon har det. Och min syster var en otroligt fin och otroligt bra på att lugna ner mig och lugna ner Luna medan hon hade anfallet. Vi går in. Jag får ta en sån tidslapp och ta en för akuttid. Ganska snabbt därpå så tutar de på att jag ska komma fram i kassan. Jag berättar varför jag är här och att jag hade ringt tidigare och de kände igen mig efter jag hade berättat det. Och han som står i receptionen, han är en otroligt duktig människa och väldigt snäll människa dessutom. Han leder oss in där vi får sitta i lite avlägset väntrum på de andra djuren som är där på en annan anledning på djursjukhuset. Medan vi sitter där och väntar så får Luna fyra anfall efter varandra. Sådana mini-attacker med öronen och ögonen och ryggen i ansiktet. Vi leds in till ett väldigt fint rum som var tänt med tänt ljus. Och så väldigt mysigt och väldigt hemgivande rum överhuvudtaget. Nu i efterhand så tycker jag det. Veterinären kommer ganska snabbt efter att han har lämnat av oss där. Och hon berättar hur det här ska gå till för oss. Och efter en stund från att få sin lugnande spruta i nacken så somnar Luna in för en sista gång. Och det var där och då när jag såg henne sluta andas, det brast för mig. Och jag försökte hålla minen så länge jag kunde, men så fort hon veterinären har lämnat rummet. Så går jag runt bordet och tittar på Luna. Och jag gråter som nu. Och jag tar ut filten, hennes favoritfilt som hon har älskat sedan förra julen. Och lägger den på henne. Min syster hjälper mig att vira in henne i den. Och vi båda står där. Jag gråter från och till. Min syster gråter från och till. Jag pussar henne och tackar för den tiden jag har haft med henne. Och att alla goda minnen av henne kommer att leva kvar med mig för alltid. Och nu får hon springa fritt med Elsa och alla andra djur som har dött före henne. Och jag hoppas att jag har gjort det bästa och rätta beslutet där och då att låta henne få somna in. Efter en stund
efter att klappat och pussat henne en sista gång så lämnar jag och min syster djursjukhuset genom en bakväg så att alla inte andra behöver se min ledsna min och se att min bur är en tum, ingenting kvar där. Hon och jag åker iväg på en hockey, på hockeyträningen som min systers son var på, bara för att distrahera mig för stunden, för jag behövde det efter allt. Och efter jag kommer hem från att titta på min systers son så börjar jag städa undan. Jag städar undan hennes skålar, slänger ut maten som jag hade lagt upp, häller ut vatten, diskar av hennes skålar, diskar av bricken och allt sånt. Det är det enda jag orkar just den dagen att göra. Dagen efter, den 4 september, så städar jag ut hennes låda helt och hållet. Och tänker att den ska ändå slängas, den buren. Så att några dagar senare så får vi en container här på gården där jag bor. Och där slänger jag min kattbur och lite andra grejer. Jag städar undan hennes klätterträd som hon hade ute på balkongen, ställer ner dem i mitt förråd. Sen är det liksom att städa. Jag städar hela hemmet från topp till tå och städar undan allting. Men jag visste redan där och då att jag behövde ha ett foto som jag ville ha på henne. Så att det fixar jag och inom en vecka efter det så får jag hem fotona. Och sätter in dem i ramar som jag hade här hemma redan. Och nu har jag ett foto som jag tittar varje kväll på från sängen. Och säger godnatt Luna, godnatt Elsa, jag älskar er. Sen somnar jag varje kväll med den sista tanken på dem. Så nu vet ni vad som har hänt Luna och varför hon inte finns något mer i mitt liv. Jag har även hennes aska i en liten box här mitt framför mina ögon där jag filmar från. Och den boxen, eller den asken med hennes aska i, den dagen jag är redo för att låta henne gå, det är den dagen jag kommer också vilja ta det beslutet, vill jag ha en ny katt eller nytt djur i mitt liv. Men jag är inte där ännu. Och jag vill säga till er som hör detta, jag är inte redo. Jag är inte redo för att höra alla förslag om här finns denna katten, här finns det här finns det. Jag är inte redo för det. Och det har gjort mig från och till lite arg att folk frågar mig om det. Inte arg, men lite så irriterad mer eller mindre. Att ni frågar alldeles för tidigt. Redan nära in på Lunas bortgång. Nu har det gått nästan 3 månader sedan hon gick bort. Och jag är fortfarande inte redo för de frågorna. Jag är fortfarande inte redo att låta henne gå. Och stanna kvar som var minnen. Och låta hennes ask med askan att begravas. Så att jag vill bara säga, kom inte med kommentarer. Skriv och fråga inte om jag ska skaffa en ny katt, för jag är inte redo som sagt. Och tills nästa gång vill jag tacka för er att ni har fått lyssna, att ni har lyssnat här och nu på min story, och tacka för all stöd och kärlek jag har fått från de närmsta i mitt liv. För allt stöd och kärlek de har gett mig efter Lunas hastiga bortgång. Luna var mitt allt. Hon var min dotter. Hon var inte bara en katt utan hon var en dotter. Hon var min familjemedlem. Och jag kommer alltid älska henne. Som hon var. Jag kämpade i flera år att låta henne komma över det traumat hon har varit med om. I sitt förra liv. Och jag vet att hon var en älskad, bortskämd. Men framförallt så var hon väldigt unik. En kunik katt. Liten katt.
Och jag kommer för alltid älska henne. Och jag kommer för alltid älska Elsa, min förra katt. Men tills jag är redo så är det här och nu. Tack. Och vi ses i nästa video. Hejdå.